Välkomna till dagens presskonferens efter Hammarby seger med 1-0. Jag låter Nanne Bergstrand börja. Varför gick det så mycket? Ja, alltså den här matchen kan gå hur som helst. Det är ju en liten vind i planens längdriktning. Det påverkar väl lite grann, men det Falkenberg är bättre på oss, det är ju att hantera andra bollar i den här typen av fotbollsmatch. Och där har vi ju problem i första halvlek. Därmed får vi ju tryck på oss. Då får vi ju lite hjälp i andra halvlek att kunna lyfta fram med hjälp av vinden och lyfta upp laget lite högre. Men vi har väldigt svårt att få till något riktigt bra anfallsspel i den här matchen, bara att konstatera. Så att den här matchen kan gå precis som jag sa, hur som helst. Men vi samtidigt så är det ju en strong sak att hålla nollan i den här matchen med tanke på Falkenbergs långa svit. Det är väl bara ner något lag som har lyckats med det tidigare. Det känns som en liten retroaktiv vinst för många andra matcher istället. Det funkar ju så. Falkenberg får väl tillbaka den någon annan gång. Tack för kaffet. Ja, det är ju surt att få stryk såklart. Vi får skylla oss själva lite. Vi hade bra lägen i första halvlek. Bra friläge, vi hade skott i stolpen. Vi hade många avslut. Jag tycker att något av dem är lite bättre effektivitet så vi har tagit på Hammarby och fått en helt annan matchbild. Men det är ju faktiskt till att vi har lite motflyt. Det är typiskt. Gustav gör en bra prestation, skjuter på mål. Målvakten är en fantastisk räddning och sen är det en spelvändning och sen gör Hammarby 1-0. Att jag är ändå stolt att vi kämpar och ligger i med det här motflytet vi har, så visar vi upp en bra attityd. Vi ligger på Hammarby. Första halvlek har vi lite mer vind, vilket hjälper oss såklart. Andra halvlek fick vi inte samma tryck i motvinden, men vi är bra med matchen hela tiden. Så jag ändå tycker vi är på rätt väg. Så därför känns det surt att det inte betalas i något poäng varken mot Helsingborg eller Hammarby. Utan det är ett förlust i slutminuten i bägge matcherna. Men jag är förhoppningsfull inför avslutningen av Allsvenskan. Frågor? Danne, du var inte riktigt nöjd med anfallsspelet i Rattasar. Vad var det du ville åt där? Det känns som att ni hittade ändå in bakom deras backlinje. Ja, det var ser ut som det är det ni sökte. Ja, det var ett mål att komma in. Men samtidigt, jag var inte tillräckligt många chanser att göra det eftersom när det blir mycket andra bollspel. Du vet själv som har spelat Ljungskile hur viktigt det är att ha rätt positioner då. Va? Och, det är, alltså, vi blev alldeles för breda i vårt mittfält. Vi gjorde det. Vi lämnade Johan och Filip ensamma att vinna den här och det är mot 2-4, då vinner det klart att Falkenberg vinner med. Så där syndade vi rätt mycket i första halvlek. Ofta är det en tecken på överambition, man vill framåt för tidigt i det läget. Man behöver tänka lite taktiskt där. Och det kunde gett oss fler möjligheter och nästa läge så är såra staten istället. Eftersom vi har rätt så på kvalitet på passningarna framåt när vi väl slår i njutning. Vad tycker du Ola om er annars då, med det här djupledskapet? Ja, dels är han väldigt hårt jobbande forward och det är klart det har de andra också varit. Men han är framförallt han är en kombination av taget och djupled. Plus att han har, idag fick vi inte se mycket av det, men han är ju en bra huvudspelare i boxen också. Så han kommer säkert kunna göra en hel del mål för oss. Men jag tror han är väldigt, väldigt tacksam att Fredrik lyckades göra mål med tanke på hans miss i öppet mål. Att det är inte vad jag säger. Nanne, det gick ju ett antal halvlekar här för utan att göra mål. Hur skönt var det att den till slut ville in? Ja, det bryts ju alltid förr eller senare. Jag tror inte att där har du väl fördel att du har varit tränare länge. Du vet att det finns inga sån här statistik som håller i alla tider. Det kommer aldrig finnas i framtiden heller. Man blir bara närmare det avbrottet för varje match som man missar. Fler frågor? Vad säger du? Alltså det målet ni åker på där, står ni för högt eller var ju nära att bli straffade på andra gånger på samma sätt? Ja, det är väl en kombination. Vi är inte tillräckligt skickliga att hantera djupledsspelet plus att Hammarby är duktiga i sitt djupledsspel. Så det är väl en kombination. Svårt svar på. Jag vet inte om det är offside eller inte. Vissa spelare i mitt lag klagar på att det är offside på löpningen, men jag såg inte det på den tv-bilden om det var offside eller inte. Okej,
tack för idag. Vi kan i alla fall konstatera att Norrköping gjorde 1-1 på slutet. Nej. Alltid nog. Välkomna tillbaka nästa lördag. Vi väntar.